Ja, Pekka. November har mycket i sitt sköte. Ja, verkligen, verkligen. Jag menar, vi kommer från en katastrofmånad, även fast det har vänt upp här de senaste dagarna, så måste man säga att oktober blev väldigt mycket surare än vad vi eller någon annan hade räknat med. Och nu, alla de här problemen som bidrog till börsfallet i oktober finns ju egentligen kvar, även fast kanske lite lättare. Men som sagt var, vi väntar fortfarande på räntebesked från den amerikanska centralbanken 8 november. Vi har ett kongressval i USA den 6. Konjunkturindikatorerna har bleknat lite. Där tycker jag dock att marknaden gjorde ett stort misstag, att man sköt in sig så mycket på en svagare konjunktur. Ja, man har ju känt till ganska länge. Ja, men du har ju pratat om det Jo, länge. absolut. Det handlar ju om normal konjunktursvacka. Liksom. Det är väl klart att man måste passera toppen någon gång. Liksom. Men någon djup nedgång är det väl ingen som ser framför sig. Liksom. Då får man verkligen dysterkvist. Jag tänker på det här med inflationen som är på väg och samtidigt ett oljepris som är ner nu då lite de senaste dagarna. Hur går dina tankar kring inflations biten och vad det kan ställa till med på börsen då? Inflationsbiten är, och då talar man nästan enbart om amerikansk inflation. Och det är väl fortfarande en fara. Men som sagt, inflationen är relativt dämpad. Oljepriset backar. Det kommer att hjälpa inflationstalen framöver, även fast det sker med en viss eftersläpning. Så det borde inte finnas någon panik liksom, att höja räntorna från den amerikanska centralbankens sida, utan snarare talar vi mycket av utvecklingen vi har sett här, att man kanske stryker en eller annan planerad räntehöjning. Och det borde allt annat lika vara positivt. Men nu pratar du 2019, för det är väl ändå en höjning diskonterad i slutet på året nu? Ja, i en decemberhöjning får man ju fortfarande räkna med. Men med 2019, då var det 2019, det diskuteras tre höjningar. Marknaden börjar diskontera 1,5, hur nu det går till. Men och nu kommer det nya prognoser den 8. Och det skulle inte förvåna om minst en räntehöjning faller bort i de prognoserna. Och det, Hur mycket hjälper det, tror du, de här tillväxtmarknadsländerna de har ju gått extremt dåligt nu i år och säkert sista halvåret och sådär med dollaruppgången och så. Jag tycker att de hjälps från tre håll. Sen får vi se hur det utvecklas. Jag törs inte riktigt ha någon djupare åsikt där. Men dels oljepris som sjunker. Det ska vara positivt. En dollar som är stabilare. Och försvinner en ränteuppgång så försvinner det även ett dollartryck. Så du får. Så det är tre stycken faktorer som. För det ser vi idag ett ganska kraftigt tapp i dollarn. I alla fall mot kronan tror jag. Den är nere nästan 1,3 idag. Men jag vill bara backa lite nu. För nu är vi i november. Du har tagit upp lite vad som kom. Det är också ett G. Nu är det att säga fel. Är det G20 eller G7? Nej, det är G20-möte. Det är G20-möte i alla fall. Och då har det i alla fall allokerats tid för att Trump och den kinesiska presidenten Xi Jinping, om jag nu uttalar det rätt. Ja, de ska träffas. Och sen handlar det ju det handlar ju om det kommer ju även att bli en bredare diskussion kring handeln. Men det är givetvis att Trump och Xi, deras möte kommer ju vara centralt. Tror du att det kan komma ut något positivt eller lugna marknaderna? Jag tror att det kan lugna marknaderna. Jag tror bara Trump klarar det här mellanårsvalet den 6 på ett tydligt sätt, så kan han nog bli mer resonabel. Och sen ska man inte glömma att skulle han höja tullarna ytterligare mot kinesiska varor så drabbar det amerikanska hushåll ganska hårt. Och då slår det på BNP, på Och då slår det amerikansk på tillväxt. tillväxten. Dessutom blir det svårt för den amerikanska centralbanken eftersom du kommer få en inflationsimpuls som är väldigt svår att hantera. Men där Trump har redan skickat lite inofficiella signaler om att de kommer komma fram till det bästa avtalet någonsin. Även om det kanske inte verkar så. Men som sagt, han lyckades landa ett avtal med Mexiko, lyckades landa ett avtal med Kanada i princip. Visst. Han kommer ju att se alla avtal som en framgång, oberoende av. Men när vi ändå pratar avtal, jag tänker på ett avtal som
känns som det kommer påverka Europa mycket. Nu senast var, jag pratar Brexit. Mm. Och det händer inte mycket, vi hör inte särskilt mycket heller. Nej. Eller vi hör alldeles för mycket. Eller för mycket. Men inte att det går särskilt mycket framåt i alla fall. Förrän igår tyckte jag, då fick man någon ljusning, pundet gick, stärktes lite och sådär. Ja. Tror du att det är något som, har det mycket att ge om det blir en bra, om det inte blir så hård Brexit som marknaden sannolikt har diskonterat? Jag tror att det kommer gynna finansiella sektorn överhuvudtaget liksom. Men det är väl en underviktad marknad också om man ser till. Ja, den är jätteunderviktad. Pundet, alla som är skeptiska har ju sålt av och det har man gjort för länge sedan. Mm. Och 21 november, nu kom det ju signal, det som var den viktiga signalen var att 21 november, man kanske kan nå någon sorts överenskommelse till 21 november. Mm. Och det vore ju sannolikt positivt för Storbritannien och EU i stort, i alla fall på kort sikt. Men det finns chans för lite lättnad då helt enkelt. Det kan komma ett handelsavtal mellan Kina och USA. Vi har en mjuk Brexit. Mm. Förhoppningsvis, ja. Mm. Mm. Och det är väl två saker som kan driva börsen kortsiktigt, absolut. Det blir ju några nervösa punkter som man kan stryka från agendan som investerare. Men du har ju ändå viktat upp, eller hur? Jag har viktat upp. Du har viktat upp och det kanske är mycket någon form av... Ja, jag tror att om jag skulle få gradera det så tror jag att det fanns en överdriven konjunkturoro. Mm. Det fanns en överdriven oro kring räntorna. Eller i alla fall har ränteoron kommit av sig lite grann. Och jag tror att det kan bli en nedjustering. Och sen att liksom oljepriset backar... Dollarn känns lite stabilare, det stökar inte till så mycket för tillväxt i ekonomierna. Kina kommer att stimulera. Skulle liksom allting inträffa, då kan det bli en riktigt fin resa. Men allting kommer ju inte att ske, liksom. Det vet vi. Kina har redan varit ute och petat på fordons- eller bilindustrin. Jag sänker de skatterna på... Och det är klart att det är fördröjning i det också, men signalen är ju tydlig. Ja. Ökade stimulanser. Ja. Och sen nu ska man öka utlåningen på liksom i landsbygden eller på den regionala nivån och sådär. Så det är klart att de har ju en strävan att hålla uppe tillväxten kring målet på 6,5%. Ja, det finns ljuspunkter. Det är helt klart, fast det har varit så mörkt nu i oktober. Och vissa dagar har ju varit becksvart rent utav, skulle jag vilja säga. Mm. Vad gör du på aktiesidan nu då? Pekka drar upp vikten från 50-60%. Ja, men det som är viktigt här nu, börsen har fallit väldigt snabbt på kort tid. Det sämsta man kan göra är nog att fatta förhastade beslut i närheten av någon sorts rekylbotten eller en vändning. Sen så vet jag inte om det här är en rekyl upp eller om det är så att det är ett köpa dippen läge igen. Det tycker jag är jättesvårt att säga. Men jag tror att man ska vara försiktig med att göra fastare saker nu i alla fall. Så vi gör inte så jäkla mycket på listan. Jag tycker vi har sett bra rapporter från många av bolagen som finns med där. Volvo var bra. Microsoft var bra. ServiceNow var bra. Hexagon idag, där fick vi något jättelättnadsrally, den är upp 8% eller något sånt där. Och det är väl en blandning av att det är en bra surprise och lite lättnad för att de inte ser samma motgångar i Kina. De växer i takt med det de har sagt. Bruttomarginalen fortsätter att stiga. Rörelsemarginalen är på väg mot den målbild de har för 2021. De är uppe på nästan 25% marginal. 27-28% är målet 2021. Så de är på väg ditåt. Och det stämmer ju med det Pekka. Mikro möter makro på något sätt. Ja, men du säger att visst konjunkturtoppen är passerad, men det är ju fortfarande tillväxt. Och det ser vi ju i vissa av bolagen. För de ser ju fortfarande, inom vissa segment, verkar det ju vara fortfarande lika hög tillväxt som det har varit senaste åren. Det som har slagit väldigt mycket i Europa till exempel, det är ju att fordonsindustrin har gått så dåligt. Där har vi väl sett, som sagt, vissa svaga signaler från Kina bland annat. Men nu kommer det, som sagt, skattesänkningar. Jag tror att man ställer ner prognoserna lite. Det betyder väldigt mycket för kursfallet. Och jag tror att det kan komma positiva överraskningar. I alla fall på lite sikt. Mm. Det är i alla fall inga höga värderingar längre. Någonstans i Europa om man tittar på fordon. På listan har vi Autoliv till exempel som inte alls kunde gå bra.
men som nu är billigt på hyggliga prognoser i alla fall. Samma med Volvo, det är liksom inga mirakel som inbakade där. Det vi gör på listan rent konkret, vi skrotar Vioneer. Mm. Den fick vi med Autoliv och hela tanken med det var egentligen att ta hem vinsten när vi väl fick del av Vioneer. Som mest tror jag att den var upp 50% från utdelningskursen då. Mm. Och där någonstans skulle man nog tacka för kaffet. Så det är en miss från min sida att den inte försvann. Men nu skrotar vi den, för jag tror att är det någon som får det jobbigt framåt nu då, så är det ett bolag som inte gör vinst, som har väldigt mycket förhoppningar. Mm. Om det nu är så att det inte kommer en vändning utan det blir lite lugnare för fordonstillverkarna, så kanske där behåller Autoliv men skrotar vi ner. Investor tycker jag kan vara bra att grutta på i såna här tider. Det är fin rabatt istället för att köpa fonder. Om man vill fånga ett uppsving nu om det kommer, så får man bred exponering till lite rabatt. Och lite lugn. Ja, men lite lugn i stormen. Ja. Den är inte alls lika volatil och svängig som de underliggande innehaverna. Det är lite det tänket jag har på fondlistan. Vad ska vi ha för fonder? Jag har ju bara gjort ett byte, för jag har ju också lärt mig lite mer än att inte röra runt för mycket i grytan liksom, när det blir så jäkla oroligt som det har varit nu. Vissa dagar är ju helt becksvart. Man skulle ju bara vilja stryka allt och börja om. Men jag har tagit bort en global fond som har varit ganska aggressiv. Väldigt tillväxtorienterad och sådär. Och tagit in en infrastrukturfond, en branschfond. Mm. Låter kanske sådär, ja men det är smalt och det blir det högre risk och det ena med det andra som man kan tänka då. Men det är mycket värdebolag, mycket stabila bolag med bra kassaflöden och så. Ganska långt ifrån det du pratar om Vioneer tidigare då. Hur ser värderingen ut? Värderingen har kommit ner där också. Okay, ja. Bitvis, men det är ju vad jag tycker är fint, jag har haft in infrastrukturfonder tidigare från och till på fondlistan för att de beter sig mångt och mycket som en global fond. Fast ofta till betydligt lägre risk, eller lägre risk i alla fall. Så du har fått mycket, du får en bra uppsida men du får lite mer begränsad nedsida då, vilket jag tycker är bra. För jag är ju lite också, jag pratar mycket med Pekka och med dig så här, att jag tror att volatiliteten som är här, den är ju här för att stanna nu. Det är helt klart det vi har sett i år. Och det börjar ju redan i januari, februari. Det har ju fortgått den här. Den kommer ju tillbaka och det är ränteuppgång. Och det är mycket fokus på enskilda faktorer som stökar till. Så jag tror helt att det är kvar för att stanna. Och kanske lite, liksom konjunkturen går ner lite. Det blir kanske inte samma vinsttillväxt och lite lugnare även på. Vaskar du inte bort lite av den här tech-hypen då också? För det är väl bolag, de största jättarna. Ja, Apple, Amazon, de ryms väl i en global fond till ganska stor. Ja, men det gör det. Och de försvinner väl i en infrastruktur? Ja, det gör det i mångt och mycket. Men du kan ju även fånga upp infrastruktur, snabbväxande delar inom exempelvis, vi säger, nu pratar du molntjänster. Men jag tänkte liksom lite positivt att skala bort lite av den risken från globaldelen. Ja, men det kan man tro, eller det gör man ju. Du får en lägre värdering på fonden och så och underliggande innehav. Men ändå finns ju tillväxtsegment. Även inom infrastruktur, det finns molntjänster som växer där man behöver ha lokaler och faciliteter och hela den biten som man också kan fånga upp även om man då jobbar kanske med infrastruktur. Mm. Jag tänker någon som bygger serverhallar. Serverhallar, managerar kring serverhallar. Stora alltså. Fibernät. Ja, och hela den biten då. Så det finns ju väldigt mycket som har väldigt mycket tillväxt de närmaste åren då. Finns det några svenska bolag som i den här nischen? Inom infrastruktur, det beror på lite hur man ser det. Man skulle kunna tänka sig att Telia är en form av infrastrukturbolag då, som har fibernät, fiberoptik, samtidigt som de har mobiltrafiken ökar ju nu med digitaliseringen. Ericsson har du säkert på något hörn, kanske inte i den du var. Ericsson skulle man kunna se, SCA skulle man kunna se som lite säkrare, för de har en stor skogsdel exempelvis då, att de äger mycket skog som är någon form av realtillgång och klarar inflationen bra och sådär. Så det är lite vilka glasögon man har på just infrastruktur också, om man bara tänker betalvägar eller vägtullar och den här
typen, så är det klart, då hittar vi inte så mycket i Sverige, men det går ju lite att titta runt och sådär också. Det är det enda bytet jag gör faktiskt, för jag tycker de andra fonderna, ja, de har gått så mycket annat. Det är ju lite, man är ju lite överraskad av nedgången i oktober. För det spelar ju ingen roll. Jag har fått många mejl, många diversifierade visar hur mycket fonder de har exempelvis. Allt har ju gått skit i princip. Ja. Du är inte klarat, du är inte, om du inte har Brasilien i princip, då har du ju liksom, du är ner i princip, det skiljer någon procentenhet och sådär. Men då är man van att vara nervös å andra sidan, för den är, det har ju varit svängigt hela året. Jo, det är det jag menar, då är du där och då är du där av andra anledningar liksom. Ja. Du är, nej, men alltså det som jag tycker sticker ut är ju liksom att det var en sån bredd i nedgången och att liksom själva nedgången var så seg liksom. Vi fick ingen så här chock. Nej. Som man brukar vara, liksom, ingen Lehman eller någonting annat. Inga externa. Nej, ingenting som liksom hände som var exceptionellt. Och inga dåliga rapporter. Nej, och inga de dåliga rapporter. De har inte varit jättedåliga för någon. Men man säljer likvida tillgångar och bestämmer sig för att nu ska vi inte ha det här. Så ändrar man sig ganska fort. Jag har faktiskt två fonder som är upp under månaden. Det är våra lågriskfonder. Vi pratade om dem sist, tror jag, Pekka. De är Spiltan, Räntefond Sverige. Upp. Ett antal punkter. Atlant Stability, en marknadsneutral lågpris-hedgefond som är väldigt aktiv på räntemarknaden och kan gå kort och sådär och väldigt liten risk. Den är också upp då. Så det, de är det enda som har klarat sig. Blandfonder, aktiefonder skalas bort ganska många procentenheter under månaden. Som svensk har man ju fått lite dollar medvind i alla fall. Det är positivt om man äger något i USA. Så behöver inte nedgångarna varit så jättestora. Nej, det var ju bra att nu vet jag, du säger ni att dollarn har stärkts mycket idag. Eller igår stärktes det mycket, idag stärktes kronan tvärtom. Men det är ju ändå att kronan har ju tappat under... Mm. Alltså var det ganska stora svängningar. Ja. Så det finns ju, det beror på vilka dagar du mäter. Ja, precis. Ja. Och sen har det varit så att det har varit, Riksbanken har varit positiv för kronan nu. På riktigt börja prata om en räntehöjning. Men sen är det ju alltid det här när det blir finansiell turbulens som alltid slår mot kronan, verkar det som, nu för tiden. Så det har varit lite blandat. Men det är bra om vi bara stannar där framme, för jag får ju mycket mejl nu. Ska man ha liksom globalfonder, de här USA-fonder, Europa-fonder som du har fått en valutakomponent som har gjort att fonderna har gått bra i år för underliggande har inte gått särskilt bra i lokal valuta då. Så det har ju varit mycket att kronan har blivit så pass svag som den har blivit under året. Vad säger du, Pekka? Många pratar ju på marknaden om att kronan ska stärkas och den kommer att stärkas. Krävs det en räntehöjning förrän det stärks? Eller ska det inte vara diskonterat? Ja, nej, men alltså, det borde ju vara diskonterat kan man ju tycka. Mm. Men alltså, nu när man har pratat om en decemberhöjning eller februarihöjning så borde ju mycket vara diskonterat. Men jag tror ändå att den dag man skriver till verket från Riksbankens sida eller blir ännu tydligare så finns det lite uppåt höjd i kronan. Men inte så mycket kvar kanske. Vad är lite? Det är fortfarande, nej, men alltså, vi säger att det blir några procentenheter uppåt, eller några procent uppåt kronan. Mot både dollarn och mot både dollarn. Och ja, då tänker jag mer på en generell portfölj. Liksom. Okay. Men ja, inte, det är fortfarande så att höjer man med vanliga 0,25 procentenheter så har vi fortfarande en ränta på minus 0,25. Och lite osäkerhet kring svensk bostadsmarknad fortfarande. Så att, ja, jag tror inte internationella investerare kommer att rusa till kronan. Det kanske spreadar mer... väl ändå också, så att det blir ju, spelar ingen roll om omvärlden höjer snabbare än vis. Och så. Ja, men nu kommer vi troligtvis att vara, nu går ju Riksbanken före ECB då, som det ser ut. Och det blir intressant att se. Jättespännande. Får vi se om man ska ha de utländska fonderna eller... Ja, jag tror inte man som investerare ska liksom titta på kronan när man investerar, utan det, då handlar det om liksom helt andra värden som rör sig mer. Det är helt rätt. Och man ska månadsspara. Det är det kör vi. Då köper man alltid dyrt och billigt. Bra, tack.